Helvetlösa för skämmiga kort. Hej. Filmar den? Ja. Va? Ja, det är det. Hej. Baby, senorita sak. Hej. Jag heter Desi. Hej. Idag ska jag träffa hemlig. Inte veta vem det är. Jag ska träffa J. Inte veta vem det är. Ni får ni inte. Alltså, är det fjortis eller hur? Alltså jag är så jävla fin. Ska vi se vad som finns där? Nej, det är för snuskigt, Desi. Alltså, jag viker mina jeansleggings. Det är så mycket finare. Ja, det är det. Jag håller med dig. Alltså alla andra wannabes, det var jag som blev mjukstranden. Fattar du det? Och jag ska ta med Uggs också. Är det så här mörkt? Ja. Kommer det vara så? Nej. Kan det bli Uggs? Alltså är jag så jävla blond eller? Ska du det? Fan, jag fick det sms. Det kanske är på Man kan få en hemlighet med det är. Ja.